Okej. Tack så du får SS. Schysst. Folk har ju fire res auran. Alla pallar sig fire res. Då är de Ja. fucking stupid, säg åt dem. Swap to Shadow. Snog har ingen aura alls. Det är något som... Visst honom då, Shadow Reds våra mate. Nej, jag skriver i raiden. Men jag måste berätta, alltså, Agge är så jävla sur för att Hag säger bara "Did you last stand?" Han bara, jag kommer igga honom alltså, jag pallar inte längre alltså. Ja, just det. Men jag sa honom, du ska inte ta åt dig av en snubbe som inte vet vilket vapen som ska vara i vilken main han. Vilken han. Det är just då man blir triggad. Det är ungefär som att sätta fel sko på fel fot. Ja, det är typ, det är som att ha två olika stubbar. Ja, Två strumpor, det har jag väldigt ofta. nej, det blev fel. Garderoben! Vad fan? Ja. Kör Rock the Socks. Men shit man, parryar. Hela World of Warcraft. Jävlar, det är bra ju. Och döda den jävla skitbossen. Så kan jag gå hem med lite stav, ett head och en trinken. Så har staven är Ska du med. gå hem med ett stånd? Ja, det är med. Det kommer jag ha om jag går hem med min stav. Man vill gå hem med snoppen. Ja, det kommer bli en riktig lyxrunk om jag får staven. Oj. Glidmedel och hela faderuttan. Ja, i min finaste strumpa. Det spissar pet. Den dör. Jag måste dricka. Kan jag få dricka? Now something happened. Det är sist. Dricka du vill dricka efter eller? Ja, men man måste ju vara snabb på bossen sen. Oh, that's a dubba. Eller vad combat då? Var är Benin då? Hell Varför dricka yeah. eller? LOL, två av deras dog. Let's Lilla fuck this Benny. dragon in the battle, Ja. man. Alltså, oh my lordy lord. Är Warrior Call? Call. Det var en Warrior Call. Vad är det? No calls yet. Jag har ingen aning om min threat nu. Jag ligger först. Shit, jag langar precis en Shadowbot och hell. Hags ligger jättehögt. Kan du säga till om jag kommer högt upp? Tango ligger högt också. Säg Du, ditt. du är inte med. Vem ligger högst i frågan? Jag gamblar igen. Mage på. Jävligt roliga. Var beredd nu, Harry. Mitt pet såg ut som ett jävla vänster. Spela, det cursar Benin bra. Jag är en giraff. Jag är också en giraff. Vad är Benin på fan agrolistan? Det är en mage som står kvar! Det var stor. Det är han inte ska spela med. Han dispellad. Ja, Jag är ju pro för att det är så jävla... Nej, det var inte alls pro för att jag blev fucking dödad där. Ja, för att det fucking står som ett pro. Riskal. Var som ett retard, han har ju dödat mig i vilket fall som helst. Killar, det är... Det där var... Fattar du hur snabb man är där? tappar du hela Benny med för att inte göra det. Nej. Tänk inte göra det! Max ring. Det går inte att göra snabbare dispel som det är. Ja, det var jag som du spelade. Det var jag som... Nej, det var jag som Det var jag Jag som... satt och spela. Min pappa är mycket starkare än din pappa. Det var jag som... Antikal. Det här är min sista vågen nu. Jag gick Så så tits, har Yeah, ingen det var båge. vi Snygge. här. fan, fast det var så nära förut. Jag har bara en båge kvar, resten är trasiga. Jag kommer gambla hela matchen. Jag vågar inte sätta på mig den. Yeah, but it's Okay, good jag stänger for av the den people that are Jag here. sätter på mig den. Jag kör hela. Det funkar. Jag ska få dem. 3 sekunder. Det är inte han. Det är inte Hunters kvar igen. Switcha.
Nej, jag gamblar också. Det är inte Hunter's igen. Nej, jag tror inte Jo, det kommer bli det. Bra. Ser du? Easy. Det var bra. Easy fucking shit. Nice turn, Benny. Beautiful. Oh my god, Benny. Do you have Thunder Fury? Det var ju... Nej, det var jag som berättade för honom. Fan, Nej, det var jag! Benny gjorde det själv. Jag såg det. Han övade till mig. Är det ett Hunter Call nu igen? Nej, det är det inte. Jag byter bågen. Säkert skull och dricker. Inte jag. Jag tar bort min båge. Jag vågar inte. Jättebra. Han roar mig. Med cursa. Vad var det för koll? Tror du? Den här vågen är ju bättre än Dr. Live. Ligger 4 på med den här bågen. Who needs a Rocketellaire? Det sa den. Segmento. Skunner på stage 3. Kommer snart. Hill Berlin, Hill Berlin. Hela. Ja, jag spydde i mun. Ja, där. Håll honom för fan på käken. Är det inga mer calls nu? Tankens bank. Stopp. Everyone on the ads. Use your sappers, your holy water. 5 sekunder. Vi ställer Keep feeling bad. 2 sekunder kvar! Nej! Åh, jag lövhanda! Du lever han och Big Harry. Got some bonus, try to talk loose. Ja, alla, de är på. Alla oss. De är på Alla oss. din call som focus, the constructs. Nice. Han killers dör alltså. Där borta är det. Ja, Vad hände? Hallå? Ni fan tog inte er sida. Jag tror jag blev DC. Thank King for that. Still stupid, alla calls. Hör du? ja, vi hör det. Here we go. Damage. Jag blev DC från mob. Nu blir jag det sen. Det är ett vålagger också. Död den här fort nu Wall of då. call, everyone on the ads. Wall of call. Everyone on the ads. Hör ni mig eller? Ja, jag hör det. Ja, mitt vålagger också. Allt F4 och logga in så funkar. Gör det? Vänta lite. Ja, det gör det. Vet inte. Testa. Jo, det funkade. Jag Det var testade. jävligt snabb på SM nu, eller klackspel. Sorry? Var snabb på SM sen. Nej. Ja, jag håller kvar. Kaos i alla... Gamble. Jag gamblar inte. Tillfällen. Jag är back on track. Jag borde nu. gambla. Åh fuck, det här är typ det sämsta. Jag är lite som Olsson. Hila nu, jävla Pallas alltså. Hila då Pallas, jag är ond. Jag lever... Han kom inte dö. Ja, då var jag buddy. Skandinav. Det är så snabbt. Hell yeah! Shitty. Skitlukt alltså. Ja, verkligen. Och kämpat för det här. Vad är det här?